Skriver titta på den nästa funktionen. F av x är lika med x upphöjt till 3 plus 3x upphöjt till 2 minus 4x plus 5. Med sen följande funktionsvärden. Så vi ska börja med a. Vi ska titta på f av 0. Kom ihåg att y är lika med f av x. Så det betyder att x har blivit 0. Så alla x som ni ser i funktionen ska bli 0. Okej, så har vi 0 upphöjt till 3. Plus 3 multiplicerar med 0 upphöjt till 2. Minus 4 multiplicerar med 0 plus 5. Så att ni vet, alla där är 0. Så har vi bara 5 kvar. Okej, b. F av 2. Så alla x som ni ser blir 2. Okej. Då har vi 2 upphöjt till 3. Och därmed 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så därmed 4 multiplicerar med 2. Och därmed 5. Och sen bara räkna. Så har vi 8. Och därmed 3 gånger 4 är 12. Så därmed 8. Och därmed 5. Så de är 0. Blir 0 menar jag. Och det är 17 kvar. C. F av negativ 1. Så har vi när det är negativ, jätteviktigt att ni sätter in dem i parentes. Så har vi negativ 1 upphöjt till 3. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så tar vi 4 multiplicerar med negativ 1 plus 5. Upphöjt till 3 betyder negativ 1 multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med negativ 1. Så har vi negativ 1 där. Och sen negativ 1 multiplicerar med negativ 1 om det är kvadrat. Så det är positiv. Det blir plus 3. Sen vi har negativ negativ. Plus 4 där. Plus 5. Så har vi 7 plus 5 är 12. Minus 1 är 11. Okej. D. F av 0,5. Då har vi 0,5. Upphöjt till 3. Plus 3. Ni behöver inte sätta in den i parentes, därför att det är ju positiv. Men om ni vill det var också okej. 0,5 upphöjt till 2. Subtrahera med 4 multiplicera med 0,5 plus 5. Så har vi 5 gånger 5 gånger 5, det är 0,125 plus 3 gånger 0,25. Det är ju 0,75. Minus hälften av 4, det är 2. Och sen plus 5. Så vad blir den här nu då? Plus 3. Så har vi 3,8. 7, 5.